Välkomna tillbaka till en ny video. Den här veckan och ett par veckor framöver så ska vi prata om att hålla möten, konferenser eller framförallt utbildningar via video. Och hur jag gör. Tips, tricks, tekniker, mackapärer, vad det nu är för någonting. Så just idag så ska vi titta lite på det här med ljud, ljus och bakgrund. Vi börjar med min mikrofon, för mikrofonen är det absolut viktigaste. Jag har en mikrofon från Blue. Den heter Ice Snowball. Och det är viktigt att den heter Ice och inte bara Snowball. Snowball är den billigare som inte är lika bra. Ska du köpa en så vill jag att den ska heta Ice Snowball. Men de har nyare mikrofoner där ute som också är jättebra. Jag kommer lägga in en bild här någonstans på min mikrofon, för jag kan inte visa den samtidigt som jag spelar in, för det är den jag använder just nu. Jag har den på en mikrofonarm, det vill säga den sitter fast i baksidan av mitt skrivbord och sen går den liksom att dra och modifiera och greja så att den sitter bra i förhållande till vad jag sitter och hur nära kameran jag är och så vidare, så kan jag liksom förflytta mikrofonen fram och tillbaka och lite i sidled. Men de flesta kommer med ett bordstativ. Men då kommer ljudet lite nerifrån, vilket gör att det lätt blir att du sitter så här för att komma åt ljudet, vilket inte är optimalt. Eller att du liksom pratar över ljudet lite. Det ska den visserligen klara, den är gjord för att vara en mikrofon du har till din dator, typ om du är gamer back in the day när inte alla hade videomöte hela tiden. Det andra jag tänker vi ska prata om är ljus. Så jag har 2 ringlights och det kanske egentligen är lite mycket, men det beror också på varifrån ditt ljus kommer. För det handlar inte bara om att ha ett bra ljus, det handlar också om att ge illusionen av att du har naturligt ljus, vilket jag inte har. Jag har den här bakgrunden bakom mig som jag kommer tillbaka till, den blockerar allt naturligt ljus, vilket är bra, för bakom mig hade det varit helt gräsligt. Men det gör också att jag sitter i en ganska mörk yta. Så mitt primära ljus kommer därifrån. Så snett från sidan, lite lätt uppifrån men inte mycket uppifrån. Så det är liksom mitt primära ljus. Låt mig stänga av det så ni får se hur det blir utan. Okej, så nu har vi tagit bort den stora ringlighten som är min primära ljuskälla. Och jag ser inte hemsk ut, eller hur? Men det såg bättre ut innan. Så vi slår på den igen. Så ni ser att jag har lite mer ljus på den här sidan, det är där lampan är. Och det vill du gärna ha. Du vill inte bli liksom skuggig här. Men att ha en liten skiftning ger liksom känslan av att du sitter nära ett fönster eller någonting. Det andra är att min lampa, det är en Godox, jag vet inte om det ska uttalas så, ringlight. Den är inställd på vitt ljus. Så vanligt ljus som du har i dina lampor och så vidare är vanligtvis någon typ av gul, varmvit kallas det. Men den har gula toner i sig. Och det ger liksom känslan av en glödlampa, en inomhuslampa. Men eftersom vi vill ha känslan av naturligt ljus så vill vi ha det vita ljuset primärt. Men för att få in lite gult så har jag en helt vanlig lampa precis här. Som bara står på max och lyser och har gult ljus. Så jag får lite gult ljus. Inte alls lika starkt som den andra, men det bara liksom sipprar in. Jag tycker att det blir bättre när den är på än när den inte är på. Säkert mest en smaksak egentligen. Den andra lampan jag har är att precis framför mig här så har jag en liten ringlight. Så den är något sånt där. Den är inte lika starkt inställd. Vi börjar med att stänga av den så ni får se skillnaden. För det är faktiskt inte den största skillnaden, höll jag på att säga. Men det var det visst det. Ni ser när jag stänger av den nu att nu har jag inget ljus framifrån. Ljuset som är framför mig nu är från dataskärmen. Vilket också kan ändras om jag visar saker och så vidare. Så vi slår på den. Mycket bättre. Den här har en fjärrkontroll så jag kan dra ner det. Och liksom till vad jag tycker är nivå som är bra. Jag gör antagligen olika beroende på vilken tid på dygnet det är och hur mycket extra ljus jag behöver. Jag kan också byta färg. Så att nu ser ni, nu har jag det här gula, varmvita ljuset. Så kan jag byta till det här som är en mix. Men jag brukar då hålla mig till mitt vita ljus någonstans på den här nivån. Så gör jag med ljus. Låt oss bara lite snabbt prata om min bakgrund. Så jag ska se om jag bara kan visa er här.
Så det är en ställning som står mitt i mitt vardagsrum, för att jag har inte ett extra kontor / YouTube-studio egentligen, utan jag har liksom stulit en del av mitt vardagsrum när vi började jobba hemma. Så jag har mitt skrivbord här mot en vägg och så bakom mig så är hela vardagsrummet. Och därför så har jag då den här som skiljer. Den är lite knölig att plocka upp och ner, så att den står där typ hela tiden. För att jag har videomöten nästan varje dag och håller kurs ett par gånger i veckan. Så att det finns ingen anledning att plocka ner den. Jag valde att köpa en som hade 3 stänger. Vilket innebär att jag kan öppna upp det här som är bakom mig nu. Då har jag en vit. Och på andra sidan så hänger det liksom som en fin blommig grej. Jag kan lägga in en bild här någonstans. Som då ser mysig ut i vardagsrummet. Anledningen till att jag inte har den här öppen just nu är att jag har en ringlight jag inte vet vad jag ska göra av. Jag kan visa. Så ni ser, jag kan liksom öppna upp här. Då får jag vit bakgrund. Och så ser ni att jag gömmer saker där nere. Du behöver inte tänka på så mycket. Och här är då min 3:e ringlight för den delen. Och min 3:e ringlight har jag när jag filmar från andra vinklar. Eller när jag filmar från andra delar av lägenheten eller rummet. Och det är också oftast den jag packar ner och tar med mig om jag ska filma någon annanstans. Min kamera när jag har videomöten är från Logitech. Den är en Full HD webbkamera med inbyggd mikrofon. Men som sagt, jag använder en separat mikrofon. Det är en helt okej mikrofon i den här. Jag bara tycker att det blir bättre. Eftersom jag kan justera avståndet på den här mikrofonen. Så om jag vill komma närmare så kan jag backa tillbaka mikrofonen lite. Vill jag flytta lite mer bakåt så kan jag ta med mig mikrofonen lite. Men den inbyggda mikrofonen är helt okej om du bara ska sitta smackstill hela mötet. Det är en extern kamera, delvis är det för att jag jobbar inte på en laptop, jag jobbar på en stationär PC som är liksom byggd för att vara krallig och klara av att göra mycket film snabbt. För det kräver ganska mycket av din dator och en sån laptop. Ja, jag valde att göra en stationär istället, den är specialbyggd för att passa alla mina behov. Så det är min setup. Du behöver egentligen inte ha 2 ringlights. Om du har möjlighet att sitta så att du har ett fönster kanske lite snett framför dig. Eller framför dig kanske till och med. Och du har möjlighet att hålla dig till att ha video de tider du har naturligt ljus. Så behöver du inte göra jättemycket. En sak du kan hänga upp typ en skirgardin eller någonting framför fönstret. Så att ljuset liksom strilas lite och inte blir lika hårt. Men det går också att laborera med ordinarie lampor. Det går att köpa, oftast måste du faktiskt köpa dem på nätet. Men det går att köpa vita lampor, eller dagsljusvita lampor. Och sätta i dina vanliga armaturer för att få det här vitare ljuset. Jag vet några som använder såna här ljusterapipaneler. Där man också får ett ganska starkt vitt ljus. Som nästan som en softbox och de ställer nära sig. Och det, om du har en sån kan du också göra det. Om du skulle vilja att jag gjorde en hel video om olika sätt som du kan liksom göra din egen videobelysning, så får du jättegärna skriva det i kommentarerna och berätta det för mig, så ska jag se till att vi gör en video om lite DIY videobelysning. Nu kanske du tänker att det där verkar dyrt. Och allt är ju relativt. Om du har sett min video om hur man fyndar på Tradera, så vet du att det är sällan jag köper någonting nytt. Så jag tror att jag la 100 eller 200 kronor på min mikrofon. Köpte den på, om det var Tradera eller Spock, jag kommer inte ihåg. Men det var någon privatperson som gameade som ville ha en bättre mikrofon. Så han sålde den till mig. Och jag köpte den för säkert 2 år sedan eller någonting. Den här ringlighten som är framför mig, den lilla, den har jag helt seriöst köpt på Sellpy. Och där hade de gjort den här perfekta. De hade skrivit det som bordslampa. Så det var typ ingen annan som budade på den utom jag. Så jag fick den för typ 75 kronor. Mina 2 ringlights köpte jag på en så här utförsäljning. Så de saknar någon skruv och vad det är för någonting som man måste fixa själv istället då. Men det betyder att jag betalade kanske max 500 kronor för båda 2. Den här ställningen jag har bakom mig kostade under 1000-lappen. Jag tror 600-700. Jag ska kolla det. Jag kan skriva det här om jag har fel. Och sen, det enda jag köpt nytt är mikrofonarmen och webbkameran. Så att på det stora, vad kan webbkameran ha kostat? 1500, 1200. Inga gigantiska summor. Det här är inte den nyaste längre. Men för typ 2000 kan du få en helt fantastisk webbkamera. Och för typ
1000 kan du få en helt okej webbkamera. Typ den jag har nu egentligen. Och samma sak med mikrofon. Du kan köpa en begagnad mikrofon. Eller du kan köpa en äldre mikrofon om du vill köpa en ny. För att få ner priset lite. Och du kan som sagt skapa dina egna videolampor. Och nu har jag ju liksom en speciell bakgrund här. Men det du också skulle kunna göra är att liksom vara lite MacGyver. Och använda en sån här rörlig klädställning. Man kan köpa den på typ Ikea eller någon annan så här klädaffär. Du vet, någonstans man ska hänga sina kläder på. Och så bara sätter du upp ett tyg. Och så ställer du det lite närmare dig bakåt. Så att du inte får problem med höjden på avståndet. Och sen kör du på det. Där kan du hänga en green screen eller en gardin eller ett gammalt lakan som ser fräscht ut. Och på det sättet så kan du ganska billigt, ganska smidigt få till en bra hemmastudio- utbildningsmiljö. Som kommer få dig att se proffsig ut. Fast du sitter i ditt vardagsrum och ibland undrar vad du håller på med. Det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni upplevde att det här var användbart, nyttigt, kul, intressant, underhållande. Och att ni prenumererar och ger mig lite såna där tummar som ni vet att jag blir glad av. Och så ses vi snart igen. Adjö!